nu, hur är det då med orgasm och hälsotillståndet? Alltså, vad vi påstår här nu, jag vet inte om det stämmer, det ska vi se, att orgasm är bra för hälsan. Ja. Vad säger ni, Katarina Gospic, hjärnforskare, och Stefan Arver, androlog? Ska du börja? Ja, men absolut. Vi har ju några punkter här som kommer komma upp snart. Mm. Och ja, det skulle kunna finnas positiva effekter av det. Om man tittar då på hjärnan till att börja med, så ska vi titta på några en bild som vi har visat här tidigare som är jätteintressant. Det här är alltså en kvinnlig orgasm. Och nu ser man hur när orgasmen kommer, att hela hjärnan är aktiverad. Precis. Det här är en kvinna, en forskare som antagligen såg till att hon själv fick orgasm då. Precis. Hon har beskrivit det här för hon ville se vad som hände i hjärnan. Ja. Och det är bara... Pff. Precis, man kan säga att det blir ett fyrverkeri lite i hjärnan som man såg. Och det stämmer också. Det finns studier då man har låtit flera kvinnor onanera, men sen också blivit stimulerad av en partner. Och där ser man inte att det är någon skillnad i hjärnan om man gör det här själv eller om det är en partner som gör det. Så det är orgasmen i sig? Ja, men precis. Den är likvärdig. Liksom. Mm. Och kollar man då på vilka delar av hjärnan som aktiveras så är det över 30 stycken. Så det är en hel del att sitta och rabbla. Men om man försöker förstå vad de här olika delarna gör så handlar det ju allt ifrån att de här känslodelarna aktiveras. Och det här gäller både mer avancerade känslodelar men också mer primitiva delar. Sen finns det också delar som är involverade i smärtlindring och hur vi reglerar våra känslor till exempel. Och det är också ganska intressant om vi ska försöka svara på den här frågan vilka hälsofördelar som finns. För att man ser att när man kommer så blir man mer smärttålig. Mm. Så det finns en smärtlindrande effekt. Mm. Och i en studie så visade man att man klarade av dubbelt så mycket smärta efter att man precis hade kommit. Vi ska titta på några punkter. Smärtlindring, leva längre, humör, immunförsvar. Ja. Det är ganska viktiga delar av kroppen och systemet. Och kollar man till exempel på män så såg man i en väldigt stor studie där man följde män i, över 20, eller i 20 år- att de som kom oftare hade lägre risk för att dö. Så att i den studien så dör gör vi alla, men du menar att leva länge? Ja, men precis. Alltså att man då levde längre och ja, man hade liksom större risk att dö för vissa sjukdomar då, om man inte kom lite. Så ofta. Tänker man att det är avslappning, att det kanske var istället för att knapra sömntabletter kanske här är väldigt bra. Ja, men precis. Mm. Och det händer ju framförallt då efter att man har kommit. Mm. Men sen om man kollar lite på de här andra påstådda effekterna så finns det ju de som säger att det finns en påverkan på immunförsvaret. Och i en studie så lät man då män komma och sen så kollade man hur mycket vita blodceller de hade. Och då så såg man att de hade gått upp och framförallt en del som man kallar för NK-celler som står för natural killer cells. Så att den mängden i blodet ökade då hos männen. Ska vi höra med dig, Stefan? Vad tänker du när det gäller män då och orgasm? Att det händer väldigt mycket, det är alldeles uppenbart. Och den här bilden på kvinnans hjärna, den kan man lika gärna vara en manlig hjärna. Mm. Och vi vet att det aktiverar en mängd olika system. Det, både kroppsmuskulatur, hjärtfrekvens, alltså autonoma funktioner påverkas och stämningsläget som då är en del av orgasmens avslut är ju en avslappningsfas som ju inte sällan leder kanske till att man somnar. Känner sig lugn och behaglig. Men sen tror jag, om man tittar på överlevnad och sådana saker, så måste man ju säga att orgasmen är inte något fristående grej, utan det är ju en del utav en sexuell samvaro eller en samvaro. Och det, där tror jag kanske de viktiga hälsoeffekterna kommer, som man skulle kunna ha någon sorts orgasmknapp hemma som man tryckt på, så tror jag inte det skulle påverka. Tror jag, vet inte, men jag tror inte att det skulle påverka det. Men däremot så ett bra samliv med den partner man tycker om, det är någonting som i många studier har visat sig vara en hälsobefrämjande effekt och reducera risken för sjukdom och för tidig död. Mm. Så att i den kontexten, så att jag tror inte man ska isolera orgasmen som det är en mycket intressant, fantastisk orkester som spelar. Mm. Men samtidigt så kan det vara så att man har svårt att nå det stadiet av olika skäl, och då ska man inte förringa värdet av resten av samvaron. Men du rensade röret. Det är en del som säger att det liksom
Håller man igång det för män då till exempel, så minskar man risk för prostatacancer och så vidare. Ja, det finns sådana studier som säger att det, och det är ju en attraktiv tanke. Där ligger det sekret och blir gammalt och läskigt. Så man tömmer ut och har det rent, så borde man minska risken för det. Och det finns studier som talar för det, och det finns studier som inte har kunnat verifiera det. Men att hålla igång en funktion, det är så, if you don't use it, you lose it, finns det gammalt talesätt. Och så är det. Mm. Man kan få liv i det igen. Man kan få liv i det igen, och det gäller både män och kvinnor. Så att om man lägger ner sexuellt samliv, ja, då tynar det bort. Mm. Mm. Du, humör är ju också en sak som man tittar på mycket när det gäller hälsoeffekter. Precis, och det påståendet kommer från en studie där man kollade på kvinnor. Och sen så tittade man hur ofta de använde kondom. Och då så såg man att de som inte använde kondom, de skattade lägre på en sån här depressionsskala. Och de som använde kondom ofta, de hade då högre poäng, vilket skulle då tyda på att deras humör var sämre. Hänger det ihop med kondomen? Och då är teorin att själva säden då skulle ha någon form av positiv effekt. Men sen så säger man också att om man har oskyddat samlag så kan man ju såklart få könssjukdomar och sådana saker. Och för oönskad graviditet skulle jag säga. Ja, men dessutom. Så det finns ju massa saker till det här. Men då har de ändå försökt kontrollera för det här med p-piller och vad man har för relation och sådär. Och jag tycker att din poäng är väldigt viktig. Att i de här sakerna så kanske det inte är just själva orgasmen i sig, även om studier försöker komma just till den slutsatsen, utan det handlar så mycket om så mycket annat, och jag tycker det här med sociala interaktioner är ju extremt. Men om man nu inte har någon att leva med, så kanske det ändå är positivt att man kan onanera och få till utlösning eller orgasm. Absolut, och det frisätter ju också väldigt mycket ämnen i kroppen, alltså allt från våra, hur ska jag säga, lyckohormoner till de här smärtlindrande ämnena som vi har och så här. Så att det händer ju verkligen. Och if you don't use it, you lose it. Ja, sen är det ju andra saker. Blodtrycket påverkas i positiv riktning. Alltså man sänker blodtrycket, man blir alltså avslappnad i det. Så att det har ju varit, historiskt sett tittar, så har ju onani varit ett totalt förbud. Det löser upp ryggbergen och alla möjliga stories som finns, och självbefläckelse. Så att det har varit väldigt skambelagt. Men det är gubbars någonting som är väg ut, och att det är en viktig tillgång som vi har. Och med eller utan partner så kan det vara någonting som fördjupar innehållet i livet. Och det ska man inte förringa. Nej.